100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Tre Sante Fairway öppnar bra. Länge ut kommer nummer 7 Armstrong mellan nästa 4 Foto Lärde HH. 3-4-7 kör om ledningen. Det är nummer 7 som då galopperar. Galopp 7 Armstrong till ledningen. 4 Foto Lärde HH. Rygg på ledaren, där hittar vi 3 Sante Fairway. Tredje minut för 1 Me Against the World. I tredje spår återfinner vi 8 Vikings Topline. Som första häst gärna spår 5, No Comment. Andra utvändigt för 10, Flash Foto. Tredje utvändigt för 11, Baron 1 och I. Fjärde utvändigt 12, Darwin Star. Först och femte häst på innerspår 6, Toxic Trick McKay. 500 meter går på 1.14,4 med 4 Foto Lad HH i ledningen. Rygg på ledaren 3 Sante Fairway. Som första häst gärna spår nu nummer 8, Vikings Topline. Tredje invändigt för 1, Me Against the World. Fjärde invändigt 9, Sir M.M. Femte invändigt 6, Toxic Trick McKay. Fältet avslutas på innerspåret av 7, Armstrong. I andra spår som femte häst har vi 12, Darwin Sisu. Som fjärde häst i andra spår 11, Baron 1 och I. Tredje utvändigt nummer 10, Flash Foto, Konrad Loga. Och andra utvändigt för 5, No Comment, Thomas Urberg. 8 Vikings Topline är första sena spår, utvändigt ledarna 5, nummer 4, Foto Lad HH, som öppnade första varvet på en 17,2. Fyra, Foto Lad HH har 900 meter kvar till mål. Rygg på ledaren 3, Sante Fairway, utvändigt ledaren nummer 8, Vikings Topline. Tredje invändigt för 1, Me Against the World. Andra utvändigt för 5, No Comment. Tredje utvändigt 10, Flash Foto, Konrad Logauer. Fjärde utvändigt 9, Sir M.M. Johnny Takter. Då kommer Logauer, då kommer 10, Flash Foto via tredje spår. Får med sig det bakom 12, Darwin Sisu. 1500 meter passeras på en 16,8. I ledningen nummer 4, Foto Lärd och HH i ryggbeledan. Där återfinner vi 3 Sante Fairway. Framme som andra tredje häst nu nummer 10, Flash Foto. Lucka även för nummer 1, Me Against the World. Där bakom som femma hittar vi 9, Sir M.M. Men Giuseppe Lobrano, 4 Foto Lärd och HH har en längsledning när vi svänger in på upploppet. I andra spår närmar sig då nummer 10, Flash Foto. I tredje spår försöker nummer 1, Me Against the World. Via Open Stretch provar nummer 3, Sante Fairway. Längst in nummer 9, Sir M.M. Men de når inte. Nummer 4, Foto Lärd och HH, Giuseppe Lobrano. Diskvalificerade hästar, nummer 10, Flash Foto, nummer 11, Baron Etoy. Resultat lopp 4. Här vann nummer 4 Foto Lärd HH Giuseppe Lobrano. 2 i mål var nummer 1 Me Against the World Peter Untersteiner. 3 i mål nummer 3 Sante Fairway Per Berg Thomsen. 4-1-3. 4 Foto Lärd HH är uppfödd, ägd och tränad av Stefan Andreasson i Åsa. Peppe Lobrano kör hästen till seger och hästens skötare heter Helena Andersson. Pelles lopp detta. Ja,
är vinnarcirkeln lopp 4 som blev en seger till Fotoladd HH. Och vi har Pelle i vinnarcirkeln. Hej Pelle. Tjenare. Ja, var det lång tid i din bransch körde jag? Det var många år i branschen, ja. 50 år. Sen har man prisutdelare på Åby. Precis. Det är inte första gången, men jag gillar trav. Så att, men den här hästen hade jag inte tippat faktiskt. Okej, men då ska vi kunna säga grattis till Stefan Andreasson här och Giuseppe Lebrano som är kusken. Ja, Peppe, det blev en seger i Pelles lopp. Så grattis. Tusen tack. Ja, vad säger man efter den här segern? Ja, det är bra att det kom så tydligt för mig. Att Ester kändes jättebra. Han har varit... Han var bra sist, man galopperade. Han hade en bra lopp i kroppen och tränade så att inför start att han var mycket, mycket bättre än förra start. Så det är bara ladda och kör på. När kände du dig säker? Nej, jag kört honom en gång i kval och på han i spets. Han är helt en annan häst. Han är så trög, men när han får hästen på utsidan, han bara springer. Det är lättaste vägen att vinna lopp för honom, jag tror. Det var han hästen ändå varit jämn och säker. Vad tror du den här säsongen kan innebära? Blir det flera segrar? Jo, han vinner inte så mycket pengar. Och han blir bättre och bättre. Det är en bra skalle på hästen. Det är bara att kämpa på. Han kommer att tjäna bra pengar i året. Stort grattis, det är bra jobb. Ska vi ta några ord med ägaren och tränaren också? Stort grattis, Stefan. Tack så hemskt mycket. Ja, vad säger du? Jag är jätteglad naturligtvis för hästens skull. Jag har haft han och fött upp han och vi har haft så mycket trubbel på vägen så vi kunde skriva 2 böcker om det. Men idag då så när han känns så fantastiskt bra efter förra loppet när han la en jättegalopp och gick 15 efter fel. Så de är 15-8 idag, det är vad vi väntar oss. Och han har känts jättebra sedan förra starten. Jag hoppas vi får ett bra år med han. Har du känt någonting i träningen också som skulle tillse att han skulle kunna vinna idag? Ja, i och med att efter förra starten när han fick en sån urladdning den biten, i och med att han låg 150 meter galopp och gick 15 efter fel den biten, så tänkte jag att idag vinner han faktiskt. Så grattis, så väntar vi oss tårta imorgon. 2.